Jag ska bestämma den fasta och den rörliga kostnaden. Om det kostar 4600 kronor att tillverka 50 enheter och 8800 kronor att tillverka 120 enheter. Och de här, den här informationen kan jag se som två stycken punkter. Att när jag tillverkar 50 enheter att x-värdet är 50 så ger det y-värdet 4600 och producera 120 enheter. Kostar 8800 Det kan jag se som en annan punkt. då. Med ett X-värde och ett Y-värde. Och K-värdet då är ju förändringen i Y genom förändringen i X. Som är Y2-Y1 minus X2-X1. minus Och Vad har vi då? Då kan vi säga att det här är punkten 2 och det där är punkten 1. Så har jag 8800 Minus 4600 Och så sen har jag 120 minus 50 Och då tar vi och drar det här då i miniräknaren. Skulle jag vilja göra. Det underlättar när de är så här lite stora. Nu står det att man inte ska använda miniräknare. Men jag räknar ut de här summorna ändå. 8800 Minus 4600 Det är 4200 120 minus 50, det är 70. Sådär. Och det här det här är detsamma som eh, delat med 10, delat med 10. Så 420 delat med 7. Och 420 delat med 7. 42 delat med 7. Vad är det då? 6 gånger 7 är 42. Så vi skriver där 60 som k värde. där. Så, där. så K är lika med 60. Så. Sen så ska vi räkna ut m värdet och då tar jag en av de här punkterna. För det jag kan göra nu är att ersätta k med 60. Så, där. så då tar vi den minsta punkten så får jag 4600. Är lika med 60 gånger x-värdet 50 plus m. Sådär. Och 60 gånger 50. Vad är det? Jo, det är 3000. Så jag får 4600. Är lika med 3000 plus m. Subtrahera med 3000 på båda sidor så får jag 1600. Är lika med m. Så räta linjen ser ju då ut så här 60x plus 1600. Sådär. Och de rörliga kostnaderna det var ju det här och de fasta kostnaderna var det där. Så svar. Den fasta kostnaden är 1600 kronor. Och den rörliga kostnaden är 60 kronor per enhet. Då. Vad är det för någonting vi tillverkar? 60 kronor per enhet. Så.